Gud vad fint. Eller hur? Ja, verkligen. Så mysigt. Hur vill fröken hälsa? Nej, vi kör en kram. Det är klart. Hej, Mattias. Trevligt. Agnes var det, va? Ja, ja, det stämmer. Ja, jag har fått hört lite fakta om det. Ah, så var det hört då? Ja, jag har väl hört en 12 av en 10. Ja, får se att det instämmer då. Men, ja. Tack, vad gulligt. Ska vi öppna den här kanske? Ja, vill du? Absolut. Ja, kör. Jag poppar den här jävla. Så ja, oj. Snyggt. Skål. Kul att du valde mig. Ja. Jag valde dig för att jag tycker att du är jättesatt och jättefin och alltså, du verkar vara klok. Och vad jag har sett av dig i programmet så kan jag ändå känna att alltså, du tänker väldigt så här, ja, men typ klokt. Alltså, så. Ja. Men jag tycker bara att du verkar intressant och jävligt trevlig och fin. Tack så jättemycket. Är det någonting som matchar med, har du någon så här typisk typ du brukar träffa eller? Alltså egentligen inte. Ofta så är det ju liksom alltid personligheten som tar över liksom hela utsidan. Alltså, men om jag ska vara lite ytlig så jag gillar ju vältränad kropp. Ja. Jag tycker om snälla, fina ögon. Jag tycker om en kille med mycket pondus. Alltså så här, men att man vet vad man är, man vet vad man står för, man vet vad man tycker. Mm. Det tycker jag är väldigt sexigt. Vad härligt. Sitter ju här. Jag har inte heller... Samtidigt i villan har tjejerna börjat visa ett litet intresse för att få reda på mer om det nya bombnedslaget. Men Halle, kan du inte förklara, nu vill jag höra, kan du inte förklara hur allting var? Är hon lång? Nej, hon är kortare än dig. Hon är kort. Kort hår? Långt hår, lite söt, fina ögon, fint leende. Men hur var hennes features? Alltså skarp käklinje? Hon ser nu som en modell. Hon ser väldigt kvinnlig, alltså... Väldigt sessad. Ung eller äldre? 95. Tränad? Ja, tränad. Bra kropp. Vad jobbar hon med? Bra kropp, ganska liten. Plugga hon eller vad gjorde hon? Hon är så här butikssäljare typ. Fan, jag sa ju det i Polen. Jag tror hon jobbar med kläder eller något sånt där. Fan, jag ser rätt av. Känner du liksom så här, någonting för mig? Ja, inte det. Som första intryck, absolut. Typ så här en tjej som jag skulle kunna träffa hemma. Absolut. Hon verkar hur söt som helst. Så här familjekär och lite, du vet. Hoppas hon väljer dig och inte Mattias. Ja, det hoppas jag också. Fan, jag är lite nervös, ja. Såklart så hade jag helst velat bara att det var jag som fick dejta henne. Men jag känner mig ganska lugn ändå. Det känns inte som att Mattias skulle bara direkt bara hoppa från allt det där och köra på henne liksom. Jag får bara hoppas på att min dejt gick bättre än vad hans gör. Ja, jävlar, jag kommer kämpa som fan för att det blir jag alltså. Men nej, det är klart det blir jag. Jävlar, jag ska ha henne alltså. Det är jag som kommer få henne. Jaha, men varför är du här då på Love Island? Såklart söker jag kärleken. Ja. Ja. Men ja, alltså... Hur går det då? Det går bra, tror jag. Jag har sett alltså, att du och Karin har flört. Ja, precis. Vi har ett intresse för varandra. Mm. Och jag vet inte riktigt vart jag står sig. Ja, det är hon var, absolut. Ja. Men det är så mycket som måste stämma när man ska ha ett förhållande, tycker jag. Gud, ja. Så att vi avvaktande, vi får se riktigt hur det går. Och det här kanske kan besvara en del också. Ifall man känner något för någon annan, då vet man ju, då kanske inte är rätt. Så vi får se helt enkelt. Men såklart så är jag här för att hitta kärleken. Gud vad bra, jag är lite orolig för det. Det kunde inte bli. Nu har du träffat två av oss i alla fall. Så ja, ni är jättehärliga verkligen. Jag tyckte det flöt på bra. Det var väldigt, väldigt trevligt var det. Man märker ju direkt att det är en glädjespridare där. Så första intrycket är väldigt gott. Du är en jättefin tjej och du har en väldigt, väldigt god personlighet. Och det märker man på en gång. Redan när du säger hej. Så, att, så jag är väldigt nöjd. Jag känner att jag har fått en väldigt fin inblick om vem du är i alla fall. Men tack, detsamma. Alltså, du verkar vara jättegullig. Du var typ precis så som jag hade tänkt mig att du skulle vara också. Ja. Tack så mycket. Ja. Roligt att höra. Nej, men jag gillar verkligen Mattias. Han verkar vara en så här lugn och down to earth kille. Just nu så känns det väl lite mer åt vänskap kanske. Men han är jättetrevlig och vad som helst kan hända. Men jag tyckte nog ändå att Niklas verkar lite mer intressant.